Ni är en av tre nätbutiker som är nominerade ikväll. Vad är det som gör att ni har lyckats ta er dit? Genom att alltid överträffa kundens önskemål och förväntningar. Och när det gäller leverans så får kunden helt fritt välja leveranstid. Och vi har ju då en vision som vi alltid följer. Som handlar om att förenkla och inspirera människors vardag för ett godare liv. Och det går igenom allt hela vår verksamhet. Från en snabb hemsida till stort sortiment. Det är ju faktiskt flera aktörer som säljer livsmedel online som har placerat sig väldigt bra. Vad är det som gör att just Mathem har lyckats ta sig längre här? Vår stora fördel är vår stora utbud av leveranstid framförallt och valmöjligheterna. Och vi erbjuder även många sätt att spåra sin order på. Du kan få sms-telefonen, du kan följa din app. Du kan även följa leveransen i din soffan på din tv med hjälp av Apple TV. Ni jobbar ju med er Dan-profil som idag heter Elin, som frågar era mottagare efter genomförd leverans om de är nöjda och vad de tycker. Hur använder ni er av den informationen? Den är ju tänkt som att vi vill sänka tröskeln för våra kunder att kontakta oss. Och bara för att säkerställa att leveransen blir bra och att kunderna blir nöjda. Och självklart så kommer in någon fråga så svarar du på det direkt och följer upp det med om det är reklamation eller vad det kan vara, något annat. Använder ni den informationen för affärsutveckling och annat? Alla svar tas emot. Vi svarar på allting. Vi får in dem i vårt ärendehanteringssystem. Och är det klagomål, förbättringar, så förs det också vidare i organisationen. Så allting tas emot och hanteras. Vad är ditt bästa tips till e-handlare här idag som vill bli bättre på leveransupplevelse? Helt enkelt se liksom utifrån och in. Inte se till dina egna begränsningar utan se vad kunden behöver och hur kunden, vad den vill göra för val. Vill ha leverans på en söndag kväll så får man erbjuda det. Ska kundtjänsten vara öppen 7-23 så måste vi också kunna erbjuda det.